Nästa, vi börjar med A där. Angelina söker hon på formeln E lika med KX plus M. Så ska vi titta på röda i A där. M är ju, hittar vi Y-axeln så har vi två där. Och då har vi har ju den och den. Så har vi ett där och sen ett, två, tre där. Så K är 1 genom 3, eller förändring i x, i dividerar med förändring i x. Vill ni inte göra det så bestämmer ni den här. Den här är 3, 3. Och sen den här är 0, 0 och 2. Så kan ni göra det. Så är det 3 minus 2 genom 3 minus 0, så får ni en tredjedel där. När man är klar med den så i är lika med k som är en tredjedel, x är därmed 2. Så, b, m är ju negativ 1. Och sen jag gör så här. Som ni ser, ett steg till vänster, det är minus 1 där. Men ett steg uppåt, två stycken, så har vi 2. Så har vi k är lika med negativ 2 genom negativ 1 som är negativ 2. Vill ni inte det så väljer ni den här punkten, det går bra också. Och den här har 1, 2, 3, negativ 3 och 1, 2, 3, 4, 5 och 5. Den här punkten är 0 och negativ 1. Så har vi 5 minus negativ 1 genom negativ 3 minus 0. Så har vi 6 genom negativ 3, det är också negativ 2. Så i är lika med negativ 2x, subtraherar med 1. Okej, ska vi titta på C? C där. Den röda igen då. Då har vi, går igenom origo, så m är lika med 0. Och k är 1 och 1. Så, 1 och 1 där. Så får vi k är lika med 1. Så har vi y är lika med x. Så, m är ju 0. D. Jag skulle kunna sudda lite så att det blir lite för mycket. Den blåa då. Då har vi m är ju 2. Så, och k. Om vi tittar på två steg ditåt och tre steg ditåt så har vi 3, 2. Alltså k är lika med negativ 2 där, förlåt. Där är 3 genom negativ 2 som ger oss negativ 1,5. Eller väljer ni två punkter. Väljer jag två punkter då. Den här punkten. Negativ 2 och 2, 3, 4, 5 och 5. Och den här är ju 0 och 2. Så har vi 5 minus 2 genom negativ 2 minus 0. Så har vi 3 genom negativ 2 och då har vi negativ 1,5. Då har vi y är lika med negativ 1,5x. Addera med 2.